Arvsordningen vid arvskiftet ser ut på följande sätt. Först ut är alltid bröstarvingarna. Om det finns barn eller barnbarn så är det det som ärver i första hand. Men om det finns en efterlevande make, maka med arvsrätt så kommer också hen att stå i första tur tillsammans med bröstarvingarna om sådana finns. I andra hand kan föräldrar, syskon, mor och farföräldrar och så vidare ärva. Kusiner ärver alltså inte, men man kan åtgärda detta via ett testamente. Halvsyskon ärver egentligen den gemensamma föräldern. Och det betyder att om föräldrarna ännu är i liv så kommer halvsyskon inte att ärva förrän den gemensamma föräldern avlidit. Arvsordningen har betydelse vid arvsskatten. Och bröstarvingar och efterlevande make, maka betalar lägre skatt än det som hör till skatteklass 2. Och om det inte finns testamente och testamentsmottagare och det finns inte heller arvingar så då kommer staten att ärva. Via skatteförvaltningens hemsida kan man räkna ut arvsskatten. Om bouppteckningen gjordes mellan åren 2013 och 2014 så kan arvsskatten se ut på följande sätt om egendomen räknades till 100 000. Det är ett väldigt stort arv i Finland. Hör du till bröstarvingarna eller efterlevande make betalar du alltså 8700 euro i skatt. Och hör du till den övriga gruppen så betalar du 22100 euro. Står du som arvtagare och du får 10000 euro i arv så kommer du inte att betala någon arvsskatt överhuvudtaget. Notera att alla arv som understiger 20000 euro behöver inte betala arvsskatt. Och om du ärver 25000 euro så kommer du att betala arvsskatt på 5000 euro medan 20000 euro står som skattefri. Arvsskatten varierar också från år till år och därför så kunde arvsskatten se annorlunda ut om den hade betalats tidigare år.